är det ju så att Sigurdsson har en styrka där. Nu är han förvisso tillbaka i backlinjen igen. Möjligen på ett eget initiativ han följde med upp. Men här kommer första bollen in mot straffområdet i slutminuterna. Det är bra av Bjarnason som nickar. Försöker pricka första stolpen. Och hör ni på detta? Till landslaget. Det är vad som skanderas på Råsunda. Tack Martin Mutumba för den här säsongen. Och välkommen in i spel. Daniel Kärnström. Närmast osannolikt 2-1-skytt på Gamla Ullevi. Det är ju många som anser att det var rätt spelare som fick avgöra efter alla år i klubben. Och det är ju... Slå där just nu. Dooley Johnson. Här kommer Kenny Pavey. Mutumba i mitten. Dooley Johnson. Kärnström här ute, Daniel Kärnström för AIK. Ska han få avgöra? Ja, det är helt Daniel Kärnström! Att det är Kärnström som får göra det. Ordnar det som förmodligen blir ett SM-guld till AIK. Hans elfte säsong i AIK. Men du, vilken... Det här är helt otroligt. Kärnström utav alla spelare. Lagkaptenen med det stora AIK-hjärtat. Ja, det är helt alltså. Vilken saga för Kärnström, ja, och för AIK. Vilken saga. Kärnström. Ja, det här, Dooley Johnson gör det. Det är väldigt lätt att man går på skott och försöker vara förhastas i det här läget. Men chippar ut det till Kärnström som tar hela löpningen. Du vet vad han ofta gör. Får med sig bollen på första tillslaget. Inte perfekt faktiskt. Kommer lite ur vinkel, men får bra träff i nästa läge. Ja, där har ni någonting att skriva om imorgon, tidningsskribenter och andra. Det kommer skrivas böcker om det här lyckas hålla sig. Men det återstår. Slå där just nu. Dooley Johnson. Här kommer Kenny Pavey. Mutumba i mitten. Dooley Johnson. Kärnström här ute. Daniel Kärnström för AIK. Ska han få avgöra? Ja, det är...